Hallå mina vänner, och så alltid fett bra med er. Idag hänger vi här och vi har någonting riktigt speciellt vi ska göra. Vi har någonting som jag tror och hoppas blir skitkul. Det vi ska göra, okej, okay, är att vi ska testa en gaming setup från Ullared alltså. Allt där är köpt i deras gamingavdelning. Jag vet, Ullared har en gamingavdelning. Jag var där i under 2019 och så köpte jag allting till en gaming setup. Jag köpte hörlurar, jag köpte mus, tangentbord, ni fattar. Sa jag precis mus? Okej, okay, scratch that. Men vi har en komplett gaming setup från Ullared som vi ska testa idag. Och jag är jättetaggad på det här. Och jag tänker också att det här kan bli en kul video. För de grejer jag har nu i dagsläget är bara jättebra saker. Som ni vet, jag är sponsrad av Omen, jag är sponsrad av HyperX. Jag kör bara med bra grejer. Men jag har också varit där när jag var liten och inte hade några pengar. Och så typ körde jag med min brorsas gamla datormus från 1914. Liksom. Ni fattar, jag har varit där, okej? Okay? Jag har varit där, jag vet hur det är. Så att det vi har idag är gaming setup från Ullared. Först ut, okej? Okay, har vi gaming mus. Den här musen kostar 149 kronor kostar. Sen har vi gaming headset. Det här kostar 199 kronor. Och alltså, det ser ju inte helt fel ut alltså. Men det är lite konstigt att hitta på Ullared. Sen all right, har vi det absolut billigaste. Det här är billigast av allting och det är musmattan. Den här musmattan kostar 49 kronor. Den här musmattan kostar alltså lika mycket som typ en hamburgare på billigaste snabbmatskedjan. Ni fattar. Alltså det är väldigt billig musmatta. Sen har vi det här. Det här är största, men den kostar också bara 199 kronor. Det är lysen bakom det, det ska vara anti-ghosting, det är ergonomisk design. Alltså på pappret låter det ju bra. För 199 spänn liksom. Så det ska vi testa idag. Och en av grejerna vi gör under 2020 är att jag vill testa fler såna här gaming-saker. Så ifall ni har någonting som ni vill att jag ska testa, några sjuka gaming-tillbehör ska jag testa. Ni fattar, stora gaming-skärmar liksom. Alltså sånt. Så skriv jättegärna en kommentar vad vi ska testa nästa gång. Det blir fett kul. Och också, jag har lyssnat på det här. Setup från Lidl. Yes, jag har en gaming setup från Lidl här på kontoret. Så ifall den här videon når, vi säger 5000 likes. 5000 likes så testar vi gaming setup från Lidl nästa gång, okej? Okay? Alltså från Lidl. Jag såg det. Jag var och köpte tomater och handlade lite bröd. Och så går jag förbi och bara, här är en gaming setup. Jag bara, på Lidl, vad är det här? Och den ser typ cool ut. Så att ifall ni vill jag ska testa det nästa gång, droppa en like så till att göra det. Alltså. Här har vi gamingmusen i alla fall. Alltså. Okej, vi har... Ja... Vad man förväntar sig. Vi har... Den ser ju... Den känns ju typ bra. den känns billig. Det gör den. Men... Nej, alltså, jag känner inget konstigt än så länge. Sen har vi hörlurarna alltså. Och ni ser här. De slidas upp. Åh, de var inte så snygga. De sitter fast! Vad är det här för... De sitter fast! Släpp! Hallå? Okej, nu har vi dem. Och så tar vi loss dem här. Alltså, det här var det värsta paketet jag öppnat i mitt liv. Åh, vilken lång sladd! Vilken... Ja, den här sladden känns som en lång spaghetti, alltså. Okej, de här känns inte bra. Det säger jag med en gång. De här känns inte bra alls, alltså. Än så länge, nej. Allting har bara varit hemskt, alltså. Åh, vad... De var jätteosköna. Hallå, det här är Morris från mina Ullareds hörlurar. Är det någon som hör mig? Hallå? Hallå? Är det någon som hör mig? Jag känner mig som en astronaut i rymden på mig, men de sitter oskött. Ursäkta, förlåt. Alltså, jag ser inte fram emot att spela de här, alltså. Okej, nu är det största då. Det här är nog... Det här och datormusen skulle jag säga är det viktigaste. Så tangentbordet och datormusen är väldigt viktiga. Okej, okay, så får vi loss den där. Okej, okay, jag är taggad. Okej. Okay. Alltså vi får ändå inslaget. Alltså paketeringen är ju nice. Det är inte konstig paketering. What? Det var ju coolt. Kolla på det. Det var ju soft. Vänta. Ja. Oh, alltså det var över förväntan. Det är inte omenkvalle liksom. Det är inte det bästa. Men alltså det är okej. Okay. Det är okej okay, alltså. Och så är det orangea knappar runt. Ni ser det här alla LED-lampor. Jag ska koppla in alla grejer då. Det är det värsta när man fixar nya gaming-saker. Krypa in under skrivbordet. Jag hatar det. Hallå! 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 Vad är resten av... Är det här min musmatta? Vad är det här? Vad är det här för något? Jag har fått ett A4-papper. Det ser ut som en sån här mapp man har när man gick i skolan när man var liten, liksom. Ni vet när man börjar typ första dagen i skolan så får man en sån här mapp som man sätter in sina papper. Det ser ut som en sån, alltså. Vad är det här? Ja, vi är inne i Fortnite, alltså.
Okej, ljudet. Det är väldigt lågt ljud i hörlurarna. Jag var tvungen att höja mycket för att jag ska höra. Jag hör mig själv. Okej, hörlurarna. Ljudet är okej, men kvaliteten på allt annat är väldigt dåligt. Så det känns väldigt skumt. Musen. Oh my god. Oh my god, skojar du, va? Oh, vad är det här? Det här är sjukaste. Alltså, den här musmattan. Det är det sjukaste jag känt, alltså. Passa på att skriva in kod L22 innan jag hoppar in i matchen, alltså. Jag såg att den hade, man måste fylla i den var 14:e dagen, alltså. Där, nu är vi good to go. Okej, tangentbordet. Tangentbordet, det är inte skönt, men det känns helt okej. Vad händer? Musen? Eller? Nej, va? Vad händer med musen? Alltså, jag har aldrig känt en sån här musmatta förut. Jag vet inte ifall det är musmattan som är dålig eller ifall det är... Eller ifall ni fattar. Alltså, den här... Ja, mitt aim, alltså. Men ni ser ni hur det går så snabbt? Åh, gud. Det är så konstigt. Det känns så weird, alltså. Okej, alltså hörlurar är också konstiga, för jag är så helt ovan att de sitter så löst och det känns inte som jag har några hörlurar på mig. Och sen så just att de... de är plastiga, väldigt plastiga. Jag tror ni, man dum i huvudet ifall man droppar Pleasant Park med Ullared Gaming Setup, alltså. Man måste nästan borde döpa om i gamen så folk vet att de ska snälla mot. Det är första gången jag spelar med setupen. Okej, ge mig lite tid, alltså. Ge mig lite tid. Men tangentbordet känns nice, alltså. Det är inte jätteskönt, men det känns inte så farligt. Det är helt okej. Okay. Vart landar vi? Jag vill pickaxa någon. Här. Ta med tåget. Åh, nej. Här. Åh, jag fick en! Första killen med Ullareds gaming tangentbord. Vart har vi nästa? Alltså det är så svårt att sikta. Jag vet inte om ni ser mitt aim. Alltså det är mitt aim helt överallt. Han är där. Vart har han kommit i? Ja. Jag träffade han. Han är taggad. Jag blev skjuten. Vad rädd jag blev. Där kommer han. Du kom för sent, kompis. Tänk att jag går rakt på kistan den här gången. Jag ska inte försöka vara modig och börja leta fight och sånt i början, alltså. Okej, okay. Alltså det känns inte så konstigt än så länge. Problemet med mig, för mig är musen. Alltså det, jag vet inte ifall ni ser, men det är jättesvårt att sikta. En fördel också, jag har inte behövt ändra om några knappar, ingenting, utan jag kör med mina vanliga saker. För den här musen har två knappar på sidan. Jag vet inte om ni ser det, men här ser ni två knappar. Så jag kan bygga vägg och jag kan bygga trappa på knapparna på sidan. Det brukar jag alltid göra, och det funkar med den här musen också, för den har ju sådana knappar. Så det är ändå nice. Mina största klagomål än så länge, så jag säger musmattan. Alltså det går inte att sikta. Alltså jag spelar typ så här. Tänk jag ska sikta. Jag rör. Kolla här. Kom igen. Det var ju så någon som AFK droppade bort. Alltså det är så svårt att sikta. Vart hade det någon som AFK droppade? Hello. Jag såg att han var här. Jag har inget att be med. Han var här, alltså. Han droppade ner någonstans här. Det såg inte ut som han. Det såg verkligen ut som han AFK droppade. Jag ser. Jag hittade. Kolla. Vänta, kan vi. Tror ni det kommer räcka, eller? Ja. Nej, jag missar. Kom igen. En till granat. Sista granaten. Där. Yes. Det där var nice. Bra prickat, alltså. Första killen. Jag kan inte säga att jag är stolt över det. Men jag är lite stolt. Alltså. Det var ändå nice. Men basket. Min favoritsak. Musmattan. Helt. Alltså värsta musmattan jag spelat på i mitt liv. Jag har aldrig varit med om något. Det är ingen idé. Man behöver inte ha en musmatta. Man kan ta en tallrik och spela på istället. Det är typ samma effekt, alltså. Och sen hörlurarna är okej, men det är inget jag gillar. De funkar bra för att typ kolla på film, alltså. Ni fattar. Alltså ifall man bara ska så här, sitta och typ kolla på film på tåget. Alltså kör. Men få sitta och gamea med. Men då är det tangentbordet. Och tangentbordet känns helt okej. Det ser lite ut som en pumpa dock. Det är lite Halloween-tema. Det är lite nackdel, alltså. Men alltså, som jag sa innan, ifall ni har sett några fler såna udda gaming-saker eller såhär udda såhär datortillbehör eller sådana saker som man kan testa, det vore fett kul ifall ni vill droppa en kommentar. För jag gjorde det på min andra kanal. För som inte vet, jag en till kanal där jag laddar upp allting som inte är gaming. Så att jag laddade upp en bil eller en video där vi testkörde Sveriges billigaste bil, alltså. Det var superkul, vi körde en Dacia. Och den var, ni får kolla på videon för att veta vad jag tyckte, alltså. Men det var kul, det var riktigt kul faktiskt. Jag tror jag hör en legendarisk fiska innan jag bara går och tar den, alltså. Eller vad jag hör, vi ser en legendarisk fiska. Jo, kolla, kista. Här har vi den. Åh, rocket launcher. Jag bytte ut min sniper mot den faktiskt. Nice! Åh, nu skjuter de. Åh, jag fick cykel. Åh, det börjar bli spännande, mina vänner. Åh, där ser någon som rör sig. Kan jag få in... Åh, han hade sniper, jag såg det. Åh, det var läskigt.
Jag vågar inte ta några piks mot honom. Han pikar på den. Kolla. Skjuter skottet. Ja, ah, det är svårt alltså. Det är svårt. Det är... Åh, oh, träffar ett skott. Jag träffar ett skott. Oh, läskigt. Okej, okay, varför försvann den andra? Han springer där. Alltså, jag vill gärna skjuta skott på honom. Kolla, han tittar på oss. Han tittar på oss just nu. Jag vågar inte titta fram. Alltså. Och han, den andra, hade en liten lucka. Kolla, han... Oh! Kan vi hjälpa honom nu? Alltså, den är väldigt... Nej, jag tog inte RPG:n. Jag trodde jag hade RPG:n. Jag hade inte den. Jag går och tar den. Det är fett värt. Jag trodde verkligen jag hade RPG:n. Jag måste fått upp drickan istället. Oj, jag missade. Spring. Där. Så, där har jag. Nu har jag. Let's go. Åh, jag borde kollat innan. Okej, okay, tror att jag såg det nu alltså. Jag visste det är nice med dricka, men jag vill hellre ha RPG:n alltså. Okej. Okay. Vart är den tredje? Den tredje där, ser ni? Precis som för facecam eller metallhuset. Visst är han där alltså. All right. Visst är vi stormen? Vi sitter bra till i stormen. Vi ligger precis på kanten alltså. Uff. Precis på kanten. Jag gör så här, så sönder den här. Och så byter vi plats på den. Så. Åh! Där har vi cirkel. Åh. Okej. Så. Åh gud alltså. Kolla, jag betyder att skjuta på honom. Vi har den där. Vi båda skjuter på honom. Nej, jag sparar mina rockets. Jag går ner. Åh, oh, musen, den känns inte jättebra alltså. Åh, 30 skott på honom. 30 på, 30 HP, 30 HP. Kommer den här killen närmare eller vad gör han? Åh, oh, det hade varit så nice att träffa in i skottet, men jag hann inte. Åh, oh, vi har någon under oss. Han under. Okej. Okay. Åh, oh, den är seg. Musen, ni ser det. Nej, det var så nice. 5 skott kvar. Jag försöker spara på dem så mycket jag kan. Okej, okay, de alla 3 tätt där. Han skjuter rocket. Hur ser det ut? Vi är fortfarande... Alltså, det här blir spännande! Jag önskar de visste att jag sitter på Ullareds setup! Kom igen! Nej! Okej, hela hans hus sprang dess, men det hjälpte inte. Åh, gud! Kom igen, hinner jag? Nej, han klarar sig. Alltså, alla mina rockets missar. De hinner liksom precis bygga upp, ni fattar. Det är han som är nedanför som är läskigast nu. Jag skjuter ner han där. Han klarar sig. Man skjuter alla rockets där. Skjut in den där. Ja, nu faller de. Kom igen! Alltså, inga av mina rockets träffar. De träffar perfekt, men de hinner precis bygga upp eller någonting. Ni fattar. Kom igen! Träffar lite skott på honom. Åh, hur mycket skott har jag kvar? 158, inte jättemycket. Jag har bra position alltså. En rocket kvar. Två pers kvar, en rocket kvar. Jag tar bygget lite. Jag tar höjden alltså. Jag redigerar. Varför får jag inte... Så, där fick jag ta på den. Åh, den är seg musen ibland. Alltså ibland laggar musen till. Jag litar inte på den, fattar du vad jag menar? Den gör inte riktigt som jag vill. Ibland funkar den bra, men ibland så börjar den bli konstig. Åh, nu är cykeln liten alltså. Där vän. Men. Ah. Oh. Men.
Va? Jag vann med Ullareds setup! Jag vann med Ullareds setup! Mina vänner, vi vann! Vi kollar, jag svär, jag lovar! Här är musen! Här är tangentbordet! Jag vann med Ullareds setup! Vad sjukt! Jag litade inte på tangentbordet, jag litade inte på datormusen. Det var svårt, för jag litade inte på dem. Ni fattar vad jag menar. Alltså när jag tryckte på knappar, ibland blev vissa konstiga saker, byggde vissa weird saker. Men det funkade, vi vann ju mer. Alltså hörlurna är inte den bästa, musen är verkligen inte den bästa, tangentbordet är faktiskt helt okej. Men vi vann alltså. Vi drog ut en vis med det. Det där var oväntat. Jag trodde inte vi skulle vinna med Ullareds setup. Vad sjukt. Det där, mina vänner, i GG. Ifall ni vill att vi ska köra med Ligres setup, droppa en like, 5000 likes. Jag ser till att spela in det, det vore fett kul. Nu ska Regina få testa hörlurarna. Då ska vi ringa en Siri låter. Hallå Regina. Hallå Regina. Pratar du på mikrofonen nu? Ja. säg någonting, prata lite mer. Ja, hej, det är Gina. Och det här är Ullareds hörlurar. Alltså det... Du låter väldigt lågt alltså. Ja, det stod typ så här på Discord. Vi kan tyvärr inte hitta något ljud från din mikrofon. Ja, du bara sitter och skriker i dem eller? Gick in och kollade på inställningar. Så bara, jo men den här är på. Alltså det låter som du blåser mycket så här. Låter som du visslar liksom. Okej, vänta nu. Hör du mig nu? Nej, nu hör jag knappt någonting. Ja, alltså man måste ju typ ha den på läppen. Och då blåser det. Okej, okay, så att micken är jättedålig alltså. Och jag typ känner nästan på mig. Men det finns inget. De trycker ju inte fast. Jag vet. Visst är de jätteosköna på sig. Fattar att jag vann en Fortnite-match med det här. Jag kämpade. Tack hjärtat. Hörrni, jag ska vara ärlig. Det är inte de bästa grejerna, det är det inte. Jag skulle råda någon, ifall man är seriös med gaming, så skulle jag råda att spara pengar och köpa någonting riktigt bra istället. För det kommer att ha i flera år. Ni kan ha ett par hörlurar i 5-6 år. De här Ullareds hörlurarna, man kommer inte ha dem länge alltså, för man kommer växa ur dem snabbt. Förstår ni vad jag menar? Men samtidigt, det går, det funkar, det gör det. Vad ni än gör, köp inte musmattan dock. Hörrni, tack så jättemycket för att ni kollat. Det var riktigt kul. Jag hoppas att ni vill se en del 2 när vi kör med Lidl. Alltså. Det var riktigt roligt. Ha det bra, hörrni.